Åh, vad du duktig. Varsågod. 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 Killen. Varsågod. Ja, kom du. Ja, varsågod. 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 Bra, duktig. Bra där. Rätt där. Bra, killen. Ja, vad du är duktig. Duktig, bra killen. Jättebra, hur duktig du är. Bra där. Varsågod. Varsågod. Ja, varsågod. Bra, duktig, bra, så ja. Bra killen! Bra! Bra, duktig! Bra där! Duktig! Varsågod. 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 Kom. Bra, rätt där. Rätt där. Bra. Och duktig här. Bra. Killen. Varsågod. Ja, kom du. Ja, varsågod. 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 Bra, duktig. Bra där. Rätt där. Bra killen. Ja, vad du är duktig. Ja, vad du är duktig. Ja, vad du är duktig. Ja, duktig. Varsågod. Varsågod. Bra, vad du är duktig. Bra killen. Oh.